Ja, då ska vi se. Nu ska vi faktiskt äta lite mat. Det är... Vad är det för någonting? Friterad anka. Ja. Så där, nu ska vi se vad vi har för mat. Så det här är ingen aning vad det här är för någonting alltså. Jag är väldigt besviken måste jag säga. Okej, frågan nu är gilla och prenumerera och skriv lite grann i kommentarerna kanske också, för det funkar också. Så, hej då.